Jag hade gjort en del lite längre friluftsturer tidigare och sökte ett vattenrelaterat äventyr. Och då tyckte jag att Göta kanal verkade perfekt eftersom att det var en rimlig sträcka och att det fanns mycket intressant att se längs vägen. Vi paddlade kajak från Sjötorp till Mem, jag och två kompisar. Och paddlingen i själva kanalen var ju underbar för att trots att det kan vara lite blåsigt så här så var ju vattnet stilla hela tiden. Däremot när vi paddlade över Vättern så blåste det en hel del och blev rätt så hård sjö. Så att då fick vi faktiskt slå upp tältet på en udde och vänta där i nästan ett dygn. Men sen blev det fint igen och då kunde vi fortsätta. Vi hade ju ganska få dagar på oss att paddla hela kanalen, så därför så fick vi gå upp ganska tidigt varje morgon. Och en morgon i Jonsboda där så köpte vi färska frallor och nybryggt kaffe. Ingen på campingen hade ju vaknat än, så att det var helt tyst och kanalen låg alldeles spegelblank framför oss då. Så det var något alldeles extra.